Petter Dam Jakobsen til å vinne 3-2 i dag mot Bjørtrus klokken. Ja, takk for det. Hva er det vant da? Jeg vet ikke om det var vant, det var gosser, det var noe vi skulle gjøre. Skulle vinne det. Hvordan var det opplagt til testen? Hvordan var det oppsettet? Vi var, jeg halte vi det var oppsettet, ja, til at de spiller med Bjørtrus, hvis man ikke oppsetter, så får man øyne klemmen, det var ikke gjør seg, så jeg halte vi var en god lei. 5 mål i en diste, og alt kommer før holdet ikke. Hva er helt om desten? Nu var jag bunchen för mer part nu. Ja, det snö, det var förfärligt. Men för en Oscar vant det är en fantastisk succé. Men det var inte så att bunchen. Det har några chanser i sätten hålla inte. Ofta öl upplagda chanser till bränna kvart. Kan jag det? Ja, alla för tag mamman han öl gott allt, ja. Men jag vet inte, alltså och det var det nog det var inte och Shaman som fick det var ganska kul upplagda chanser som får in och så det är bara fotboll. Nu kommer det möta UF i finalen av sommarfestivalen. Hur ska man sätta det upp till tantesten? Alltså det här är alltså man kan säga man ser upp som alla listor men en final är speciell och jag vet inte om det är några problem att sätta upp till en final. Hvis man inte klarar det så är man några spela fotboll för allt. Det är en final då. Ända för Petter, jag ska locka desten där och gå ut i finalen. Jo, tack för det.